kanske blir en shake till middag istället. Med tanke på att man kommer sitta fast i det här i 100 år till. Du är en jävla shake. Nej, för fan, jag ska pizza till lunch. Alltså jag käkar ju mycket oftare vanlig mat än shakes. Det är bara vi får aldrig... Fan vad jag stannar backande när jag såg den. Alltså, du har ju sluta prata. Jävlar. Bara det att vi får aldrig... Alltså kan man fan ha Sara och lugna ner sig lite eller? Aj. Jag kom på det exakt i slutet, det var därför jag slutade prata och skulle backa. Jävlar, what? Vad fan dödade mig? Jag bara raderades. Lugnt, Hasse har de här. Kolla nu när båda... Nej. Jag vet inte vad fan går på den sidan för. Han är ju retarded. Han sprängs på mig istället. Vad bra Tom den. Alltså när den där championen börjar skjuta sin kulspruta på en, det gör ju svinont. Han pissar på honom, nu jävlar. Där köper jag. Fan, det är livsfarligt här inne. Vart är den sista jävla championen då? Ingen champion, det är bara Hasse som skjuter. Att missade vi en champion? Nej, jag dödade honom. Varför då? Alltså, kuk. Nu fick jag i alla fall shotgun. Oh, den där runnen ska jag nästan spara på mitt PlayStation. Alltså, autoloading holster, shield, fuck egentligen.